Ja, då fortsätter vi med additionsmetoden. Additionsmetoden, det gick ut på att man adderade ekvationerna med varandra, kolumnvis. Och det var ju väldigt enkelt när man hade lika många av antingen x eller y i ekvationerna. För då försvann ju de när man adderade ihop båda ekvationerna. Vad gör man då om man inte har det? Här till exempel har vi 3x plus 7 lika med 52 i den första ekvationen. 6x minus 5y lika med 20 i den andra. Vi har inte lika många x. Vi har 3x och 6x. Vi har inte lika många y. Vi har 7y och minus 5y. Hur gör man då? Ja, då får man förbereda lite grann. Man får se till att få lika många av antingen x eller y. Hur gör man det? Jo, genom att multiplicera rader. Med ekvationer får man ju göra vad som helst, vad man gör, bara man gör samma sak på båda sidor om lika med tecknet. Och vilken kan jag se till att det blir lika många av då? 3x till 6x? Eller ska jag gå från 5y till 7y? Ja, det är lättare att gå från 3x till 6x. Gångrar man den här med 2, då blir det ju 6x. Men då måste vi gångra hela den raden med 2. Dessutom ska de ha olika tecken. Nu är det ju plus 3x och plus 6x. Jag ska se till att man får lika många av x eller y. Dessutom ska vi ha olika tecken. Och hur gör jag då? Jo, jag multiplicerar med 2, men jag multiplicerar med minus 2. Jag gångrar hela den raden med minus 2. Vad får jag då? Jo, då får jag ju minus 6x. Minus 14y. Och så får jag gångra högersidan också. Det blir minus 104. Den nedre raden, ja, där gör jag ingenting ännu. Så jag skriver precis samma sak. Nu, genom den multiplikationen så har jag sett till att xen blir lika många. Vi har 6x i både övre och under raden och dessutom med olika tecken. Nu kan jag lägga ihop ekvationerna. Xen tar ut varann. Y-na, minus 14y, minus 5y till, det är alltså minus 19y. Och högersidan blir minus 84. Så kan jag lösa ut y här, dela med minus 19. Dela med minus 19. Y är alltså miniräknaruppgift. Då tar jag nog miniräknaren den här gången. Hade vi 84. Det var 19. Båda negativa, alltså blir svaret positivt. 4,42. Jag behåller ett par decimaler. Ungefär lika med 4,42. Ja, då får vi lösa ut x också. Jag sätter in att y är 4,42 i den här övre. Vi har alltså 3x plus 7 gånger 4,42 lika med 52. I era uppgifter kommer oftast inte bli så mycket decimaltal, men egentligen så borde det bli det. De flesta tal är ju decimaltal, inte hela fina tal. Så det borde bli mer decimaltal, men man har anpassat de uppgifterna så man slipper det lite grann. Men jag gör det som egentligen borde vara vanligare. Vad har vi här? Jo, 3x plus, får man gångra den där, 7 med 4,42. 7 gånger 4,42. 30,94. Så vanlig ekvationslösning. Minus 30,94. Samma sak på andra sidan. 3x är. Och det där 21,06. Och så delar med 3 för att få ut x1. X är 7,02. Och så har vi kontrollen kvar. Då kontrollerar jag i den andra. Den jag inte just har använt. Alltså
6 gånger x som är 7,02 minus 5 gånger y som är 4,42. Så räknar jag ut det där. Då trycker jag in det på miniräknaren. 6 gånger 7,02 är 42,12 minus 22. Ja, jag kan ta den på miniräknaren också. 22,1. Vilket ju då blir 20,02. Och vad var det skulle bli? Jo, det skulle bli 20. 6x minus 5y skulle bli 20. 20,02. Då hade vi små avrundningar här borta. De gjorde att vi kom nästan precis rätt till och med. Så våra svar stämmer. Svar är alltså... Och nu avrundar jag till 1/10 i alla fall. Y ungefär lika med 4,4. X ungefär lika med 7,0. Så. Det är additionsmetoden. I additionsmetoden ser man alltså till att få lika många av x eller y. Och med ombytt tecken. Då tittar man vilken som är lättast att göra lika många av. Och man får se till att få lika många genom att multiplicera hela raden. Och när man fått det, då bara lägga ihop raderna. Då blir man av med x och y helt. Och då får vi en enkel ekvation att lösa. Man kan använda den för att då hitta den andra också. Kontrollera svaret för att se att det stämmer. Det är additionsmetoden. Nu får ni se till att jobba lite själva.